Ärade minister, ledamöter, guests, ladies and gentlemen, välkommen till IVA. Som ni förstår så firar vi våra första 100 år i år. Det är väldigt stolt, vi brukar säga att alltså, vi vill inte säga att vi är världens äldsta ingenjörsvetenskapliga akademi, utan vi säger att vi är världens första. Och det hoppas jag att det kommer att gälla även i framtiden. Alltså, vad vi har haft under det här året, vi firar förstås med vår, visa upp vår verksamhet och vår kunskap, och då har vi haft en rad seminarier och olika event som våra 12 avdelningar har arrangerat. Och idag är det avdelningen för utbildning och forskning som står värd för det här seminariet. Så vad vi har för uppdrag är att främja ekonomiska och tekniska vetenskaper och näringslivets utveckling. Och det är väldigt viktigt att, för oss att vi får med alla de olika aktörerna. Vi också pratar väldigt mycket med politikerna, som vi hörde i videot också. Så att vi tillsammans kan bygga ett bättre land och som är på något sätt redo för det här framtiden som står framför oss och som är lite oroligt just nu, liksom hur vi kommer att klara av alla de olika ändringar. Och om man tänker på vad är viktigt, alltså utbildning är svaret till nästan varje fråga som vi har framför oss. Har vi inte bra utbildning så har vi inte bra kompetens i våra företag, och vi har ingen bra kompetens i våra skolor och så vidare. Och när man tittar på de tekniska utmaningar som vi står framför, då kan man säga att ingenjörsyrket kommer att vara fortsatt väldigt viktigt för samhällsutvecklingen i många, många olika sätt. Och därmed också för välstånd och vår välfärd. Så att det är därför dagens seminarium handlar om hur vi bäst ska möta de nya kraven på ingenjörer och ingenjörsutbildningar. Och det är egentligen som sagt någonting som vi kommer att fokusera på i vår tema för kunskap, som också introduceras i filmen. Så det har varit idag en väldigt intensiv dag. Avdelningen har bjudit in till workshop kring olika frågeställningar om vad framtidens ingenjörer behöver kunna och hur vi ska få tillräckligt många att intressera sig för att bli ingenjörer. Och vi kommer att höra om de där diskussionerna senare mer. Så jag ser fram emot en spännande diskussion, och jag ger över till Jan Westberg som kommer att moderera kvällens evenemang. Välkommen. Tack. Jag ska genast erkänna, jag är inte ingenjör, jag är ekonomhistoriker, men de har förbarmande med mig här på akademin. Så vi ska hälsa välkommen till alla er också som sitter ute i landet. I Ludvika i Samarkand, som är en av våra regionala noder, så finns det ett gäng som lyssnar och ser. Och det finns många andra som gör det på andra ställen också. Vi har ungefär 1,45-1,50 framför oss. Sen väntar mingel så småningom som belöning. Och det här är ju egentligen andra halvlek, Peter. Kom upp på scen. Ja, man får påminna ordförande ibland så där. Peter, du är ordförande i avdelningen som arrangerar det här, och du är skyldig till Dan. Vad är det som har hänt? Vi har haft lite inspirationer från, vad ska man säga, den behovsstyrda sidan. Vi har inte gått på de där klassiska frågorna, utan vi har tittat på hälsan, maten, digitaliseringen, mobiliteten. Vad kräver det utav framtidens kompetens? Och hur kan vi utgå ifrån det vi har idag och förändra det? Och då har vi ställt 3 frågor i 3 workshops där vi har plågat 80 personer utifrån sina erfarenheter. De har kommit från industrin, från akademin och den unga generationen. Och det har varit kring just hur ska utbildningen se ut i framtiden så att den ska vara relevant? Vad krävs för förändringar inom akademin? Nästa, hur rekryterar vi till utbildningarna? För att just nu så följer vi väldigt mycket gatlyktekonceptet. Vi rekryterar de som redan har akademiskt utbildade, eller det är ingenjörernas föräldrar som blir ingenjörernas barn sen. Och den tredje frågan, det är, kan vi inte komma ur startblocken när det gäller det livslånga lärandet? Vi vet vad som behöver göras,
Och här handlar det om att akademin, näringslivet och individerna samverkar. Vi kommer strax få inspiration från Holland. Vi kommer få en redovisning av vad grupperna har gjort. Vi kommer sen ha några olika samtal på scen där vi kommenterar de här frågeställningarna och kommenterar det som har sagts. Och sen så avslutar med en politisk debatt med utbildningsministern, utbildning för utbildning och forskning, och sen också med Kristina Axén Olin också på slutet. Det blir programmet. Så där, Peter, du kommer tillbaka alldeles snart. Ja. And then I'd like to introduce Albert Kamp. Please come up to the scene. You're a professor, see if I get it right. You're professor and director of education for the Faculty of Aerospace Engineering at Delft University in Holland. And you have your mixed background. You have been working in the industry quite many years, and then you've been 15 years at the university, and your passion is education and teaching. Welcome. That's right. Thank you. Yeah, good evening, everybody. I got an invitation first to have a discussion and a presentation this afternoon about adapting education to change. And for this evening, for the seminar, I had an invitation to make a presentation actually with a quite open title, and I chose the title Diversity Matters. Now, I expect that diversity matters, that I do not have to convince any of you that diversity matters. I think everybody knows here that diversity in your team is a good thing. And here, for instance, I have a report from McKinsey, and they say more diverse organizations are better able to win top talent and improve their customer orientation, employee satisfaction, and decision making, and all that leads to a very virtuous cycle of increasing returns. Well, that should already be sufficient to make diversity an important issue in whatever organization we have. Then I think we all know from universities, innovation and designing solutions for complex problems needs creativity, and creativity needs diversity. So I think that's a given fact. Now, diversity is a nice thing, but making diversity happen is not just taking it for granted. Sometimes it just happens, and sometimes you wish it could happen, but it doesn't happen. So I took a number of examples from my world, from Delft, from other universities, where it either happened or it did not happen, or there is, well, some interesting views on diversity. And the first thing that I have is actually, well, this is the agenda for the next 20 minutes. Diversity in portfolio, educational portfolio, diversity in staff, diversity in student population, and in those three I have a balance in gender. We are talking about engineering, so we are automatically thinking about gender in balance in gender in females. Generation Z, the I generation, the new generation of students that's coming into our classroom, and the balance in nationalities. So these are the topics that I would like to present to you. Now, the first is diversity in the educational portfolio, and maybe that's not the first thing that you think about when you're talking about diversity. Diversity is usually about people, but I thought I start with portfolio. This is the portfolio of TU Delft. Actually, until 2013, we only had campus education, and that was the only and most important thing. But in 2013, we had in the higher management, in the executive board, Anke Mulder. She was the chair for education, and she said, well, we don't know what's going to happen, but online education, open education is going to change the world. So we'd better start to do it. Although we have no idea where to go, but remaining static, standstill is wrong. So we moved, and actually this is the online portfolio of today. We have lots of open courseware. We have lots of MOOCs, good or bad. We have PROFETs, it's professional education courses for continuous education. And we have quite a number of online academic courses. So that's the policy that TU Delft had, and that is automatically then a diversity in your educational programs, actually. And you may wonder, well, why should we do it? Well, let me first out. This is actually, since 2013, we developed 80
88 MOOCs. And you can wonder, well, why 88? Should we have done that? Well, the good thing is it has really a different, a very good spin-off. Well, first of all, the participants, we have 2.5 million enrollments until today in all those 88 MOOCs. We have learners from really every country in the world. And about 250 of our faculties, they have been involved in building and lecturing those MOOCs. Now, MOOCs are partly successful in the sense that many people start and only few people finish it. But is that bad? I mean, if you have 2.5 million people and just 2% pass, then you still have more students, let's say, who got a certificate than we have, let's say, in our campus. But that is not the only thing why we do it, because why have we built all those MOOCs and why have we started in this, let's say, policy on online education? Actually, it is the goals of this diversification are to improve campus education. That was the only objective. Well, the former, let's say, very original, they said, well, we want to educate the world. That was the purpose. But very soon we said, well, we want to improve our campus education. And by making MOOCs, that means that teachers who are developing a MOOC, they know that the whole world is looking to your course and they take it really very, very serious what they are going to teach, how they are going to teach, what material they use. And that material that they use in those MOOCs is automatically flowing down into the courses on campus. And it is really significant that many courses on our campus have dramatically improved in performance. And educational teachers, they have improved their performance. They have taken courses how to present, how to be active, etc. So that's really a very positive spin-off of those MOOCs. It also put education higher on the university agenda. Of course, on a university, research university, it is always number one is research, and then the whole time nothing comes, and then you have education. It is changing for us, because people real make now a career in Delft because they are excellent in teaching. And they got that excellence in teaching by presenting those MOOCs and professional education. So it is really a sort of a revolution that's taken place in Delft on the basis of this online education policy. On the other hand, since we are, let's say, the MOOCs and on those professional educations and the online courses, they are available for the whole world. Many, many people who had never heard about TU Delft, they all know about TU Delft. They are keen in, well, in waterworks, in aerospace, in whatever. So the reputation of the university and the visibility has significantly, well, strengthened because of this MOOCs. And also, that means again that we are more better able to attract talents to our university, researchers, professors, etc. So there is really a very positive spin-off which you had not thought about in the very beginning, but which is there. On the other hand, there is a challenge, because developing a MOOC, developing professional education, costs a lot of money and a lot of time. And who's going to pay it? That's not yet solved. On the other hand, you can say, well, it's also a type of a marketing model. I mean, if you have these topics, let's say that you get a better university, better teachers, etc., that is also a type of, well, marketing cost that you spend in developing education. Now, this was not the end, that was the beginning, because we said, well, maybe we have seen now all those MOOCs, maybe we have to make a more diversification in online education. And we said professional education for lifelong learners, we could really play a significant role in that, and we believe in professional education by means of online education, because it is flexible, you can customize it quite simply, it is flexible for all those off-campus learners, it is a potentially interesting market, although it's not a given fact, it's not taken for granted, because each customer, let's say, has his own wishes. But it also strengthens the relations with the alumni, and it strengthens the relation with the industries who is buying those courses. But of course, there are challenges. As I said, professional education, there is a need for customization. If I go to Airbus, I am aerospace, so Airbus, they have very different demands than a Boeing, and they have a different demands than Lockheed. They also have different requirements, let's say, compared to the courses that we provide to our regular students. Of course, for instance, customers in industries, they want to see an application
to their direct problems, so authentic problems, while regular students, they may need first all the theories, etc. And a last line that I wanted to add is, well, the university should, of course, not become a conveyor belt of online courses. So where do you draw the line? Where do you stop to be an online provider? So that's online courses. A very different thing about diversification is diversity in staff. And this is not my university. This is the University of Eindhoven in the southeastern part of the Netherlands. Mid-June, they really made something happen. You have to know that particularly the university in Eindhoven, they have a very low score of female staff. It's about 15% of their associate and full professors is female staff. And they said, we are going to change. What we are going to do is, for the next 5 years, each vacancy that we have, we open up just only for female for the next half year. And if after half year there is not a suitable candidate, then we open it up to men. Well, that stirred quite a lot of debate and questions. Within 2 days, they got 2,500 messages per email and Twitter and Facebook and whatever. They got a lot of commotion also in the parliament, although it actually was given by the parliament that they said, well, we would like to have at least 35% of your academic staff, your senior academic staff, to be female. So on the one hand, the parliament says, well, do it, but if you do it, then, well, then something happens. On the other hand, you might say, well, is this allowed by law? And they did their homework. They said, yes, it's very unconventional, but it is compliant with the European legislation because you are allowed to do recruitment, target recruitment for underrepresented groups. And that's what they do. And so far, what I hear is they are quite successful. They get a lot of female applicants. I don't know whether they're all suitable, etc., but this is what they do. So they are making diversity happen. And we will see in the future how successful that has been. So that is diversity in staff. Next step is diversity in student gender. What you see here in this plot is the number of intake in the bachelor of students. And you see, first of all, you see a steep increase in student numbers, and that's the problem that the Netherlands has. We have an enormous explosion of people who want to study engineering, which is different, I believe, here in Sweden. And secondly, we see that the female, that's the right hand, and that's the curve on the top, that you see about 30% of the students who enter our study is female. And that is, well, sorry for this interruption, but they have redefined the sorting. It is more or less stable and very slowly increasing. Well, the female student population in Delft, the population which is there, it depends a lot where you are. We have usually, well, we have scientific. TU Delft is only engineering, I should say, so only technology. When you are in a science department, so University of Applied Faculty of Applied Sciences, they have about 35% females on board. Engineering as an average 25, but my department has hardly 15, which is aerospace. Design, which is architecture and industrial design, they have 55%, and overall TU Delft is 31. Now, my faculty has said, well, 15% females is far too little. So we have set a target of 30% in 2030. But actually, we have no clue how to do it. How to do it? Well, if I read the literature and I read them out around me, then women are actually the ideal candidates to hire in the future because they spend more time than men on social integration. They score higher in teamwork and empathy and are more adaptive to change. And for those who were here this afternoon and listening to the lectures about adapting to change and about the impact of Industry 4.0, then you see that exactly these topics, teamwork, empathy, social integration, adaptive to change, agility, they are the keys that will play a role in the coming decades. So my prediction is that the females are really the candidates you should hire. But how do you get them in class?
And this is a quote from Jack Ma from the Alibaba, and said, "If you want your company to be successful, if you want your company to operate with wisdom, with care, then women are the best." Well, and he can know, I think. Now, why are so few women actually in engineering? Well, I don't know. It's a very complicated thing. But one of the topics that you often read is there is a lack of female role models. Once you get female students in your class and they come in the class and let's say 80 or 90% of your teacher's staff is male, and all the researchers, etc., they are mainly male, that is not attractive, not stimulating, let's say, for the female students to say, well, this is the world where I should belong. A second topic that I think is more important is they feel more than men attracted to purpose. They would really like to know, well, if I study engineering, why should I study engineering? How can I improve the world? Now, I took, actually, this is a picture of the TU Delft homepage of yesterday, or the day before yesterday. And if you now see, well, that they feel attracted to purpose, and you try to find where the purpose is in what the TU Delft homepage says, the purpose is not really clear. First of all, it is the first link layer protocol brings quantum internet closer to reality. We have astronomical instrument measures 49 shades of far infrared. Very good. And students from TU Delft and Amsterdam present a bike they hope will go faster than 120 kilometers an hour. That's the purpose. Well, if this is true, that females feel more attracted to purpose than making life better, we are doing a very bad job. That's my conclusion. So, how do we get more females? Well, I don't know. I just made a summary of topics that have been discussed in my faculty, let's say, over the past years. I think we should definitely portray, let's say, our curricula, our engineering, in a very different way than we are doing right now, bringing it more socially connected, giving it a more purpose-oriented. Also, having more female role models in engineering. Have a close watch to teaming women in project education. Never have one female student in a project team. Adding the mindset of societal and industrial relevance to engineering programs, I think we should do much and much better. What I do, actually, in Delft, we see that very much in the so-called dream teams who build the solar racing car, etc., that empowering those women in the maker spaces, in those labs, they are really brilliant in connecting the people and organizing all that stuff. So that's the place where they feel very comfortable, and I think we should advertise that more. Now, there is always the defeating of the sexual harassment, and we have in the bachelor a selection mechanism to select students, because we have many, many applicants. And we have noticed that, let's say, the selection of students for admission, that, let's say, is more embarrassing for female students than for male students, because female students feel less comfortable when they have to compete with people. So this is our agenda to get 30% of students female in 2030. So now we have another diversity, and that is the Generation Z students. Sometimes the diversity does not happen, and sometimes it just happens. And Generation Z is actually the successor of the millennial generation. And for those who think that the Generation Z students is more or less an extension, a linear extension of the millennials, they are completely wrong. At least this is what Colorado State University I copied. They said, well, the millennials, they believed in fantasy. Generation Z is dystopian. I mean, it's all disasters, and you see it in the games. I mean, here they had fantasy games in the computer games. Here you had all disaster games, etc. Text messaging is completely outdated. They are communicating with images. They are not only optimists, but they are mainly realists. They're working hard, and they require flexible stability. So that is a Generation Z. Well, you can say, well, that's fine, that's nice. Do we have to change something in our education in that sense? Now, one step further, I've read a detailed report about Generation Z, sometimes also called iGen, the iGeneration. They seem younger. The students who are entering our university,
well, when they are 18, they behave as if they are 14, 15. And that is really a scientific study that was made. That's how it is. And we have to do something something about it. They are more hesitant to talk or ask questions in the class. I see their students very laughing, so apparently something is true. They are more distracted than millennials, even more distracted. They are eager for money, which is important. Build it yourself careers. They have high expectations. They are really hard workers. They are big on individuality, and they are more risk at first. So it seems this is an American, mainly American culture. So they are less entrepreneurial, the Americans say, than the millennials, because they don't dare to take risks. Now, why is that? Actually, they used to spend more time in their devices and social media than they spent in face-to-face contacts. And that is during their whole childhood. And that impacts really how they develop as a person. Actually, this is a quote from that book. They are too busy messing with their iPhones that they have become a prosthetic part of the Gen Zers. And it also means that on average, they have a lower familiarity with the norms and the expectations once they come to a university. So they do not have a good insight in what a university actually expects from them when they come. This is the book that is about from Gene Twenge, and it's called iGen. It's really interesting. What do we have to do with that? Actually, it means that, well, the content that's consistent, they require actually from our curricula that is, well, the content in those curricula is more or less comparable to what they are used to. Yeah, it should be short. I mean, they are not used anymore to read long stories. It should be short. It should be relevant, contributing to the common good. It should be contextualized. It should be personalized. They really like to define their own study path, actually. It should be, of course, everything should be available on their mobile devices. Committed to their learning goals that are relevant for their life and for their future career and for a sustainable employability. And they also like instant gratification. So that means that you can take an exam, but what they prefer very much, let's say during the study, that you give them feedback, let's say instantaneously, once they did some calculations or assignments, etc. So going with this diversity in our curricula, that means something, that we have to change our curricula. The curricula have to become more socially relevant, outward facing, more connected to society, have to become more agile and more easily adaptable, because also Generation Z is just a young generation, so they are still moving in their behavior. We have to focus more on learner-led integrated student learning at scale. So every student would like to choose parts of their study, or maybe their whole study, let's say, individually. So discovering study paths on their own, personal needs, on-demand learning. They want to blend off-campus personalized learning and on-campus hands-on learning. What they do is actually they supplement their formal learning a lot with, well, learning from YouTube or online courses that are available anywhere. And we can take benefit of that as a university, but we should do it. And they actually would require, let's say, a reformatting of the textbook, because if you have a textbook of 200 pages, they will not read it. What they also will need is, because they are less mature and do not exactly know what they can expect from a university education, is that they require more personal guidance, more personal development than the millennial generation. So we may need, let's say, more academic counselors to support our students in their study. So another part about diversity, that is my final part, and that is actually the growth. TU Delft is actually, and not only TU Delft, but the Dutch universities in the Netherlands, technical universities, I should say, they are really, well, have difficulty in managing the enormous intake of engineering students. And so much that some of them, also in my program, we have numerous fixes, actually, to limit the growth.
And that is really a benefit, or I'll say a spin-off of an investment that the government has done, I think, well, 15, 20 years. It was the platform beta technology they developed, and they have done a lot of advertising, a lot of promotion of engineering, and nobody believed actually that it would go work, wouldn't work. But now, 20 years later, there is spin-off is there, and we say, no, wow, where to put all those students? So that's the problem. And well, the ministry has said, well, you can get the money, but of course we don't have new buildings and we don't have suddenly 100 extra teachers, although that's actually what the question is. Actually, the three technical, the real technical universities of Eindhoven, Twente and Delft, they grow by 5% per year in intake on average. Yes. So controlling the diversity, that is difficult because, of course, it is a positive impact to have the diversity requires that you do not have, let's say, 1,000 Indian students in your home, in your education. You want really to have, let's say, a diverse population, in our case, from Dutch and foreign students, and even in the foreign students, you also want to have a distribution that with diversity, a spread of nationalities. But the control means that you have, within the European law, is really very, very limited. And you really have to walk on the edges of the law to make it happen. And well, for instance, we have well, an example of the growth. I mean, we some student programs, they wanted to have more diversity. So they said, well, let's transform my education from Dutch into English. And one of the programs who did it was informatics. And that happened last year, and they were used to 150 or 200 students intake. And then the year that they switched to English, they suddenly had 1,200 students intake from all from abroad. And actually, you have no means to control, because the Dutch law says, well, everybody who is qualified can enter your program. So diversity sometimes happens, and you have little control about it. Also, the ratio of Dutch and foreign students and the ratio in foreign students is very difficult to manipulate, actually, to control. Actually, in my department, we have 50% Dutch and we have 35% EU students, so non-Dutch European Union, and 15% non-EU units, EU students. And we are happy with that, but actually, it just happens so far. Actually, we are hardly able to influence the outcome. Just as an example, we have how quick we grow. We have a numerous fixes of 440 in my program. In 2030, we had 500 people who wanted to start, and this year it was 1,700 people who wanted to start. So you can imagine that if we didn't have a cap, then we would completely be drowned by students. But what we do is actually we have a complete system, partly automated, in which students have to perform tests, and there is a ranking of those students on the basis of the outcome of the test, and which is completely, well, very transparent. And that means that, yeah, if the ranking would mean that, let's say, 70% of the students would be non-Dutch and they would be eligible and the best ones, then suddenly we have 70% non-Dutch students, which is something we don't like, but you can't do anything against it. Then our master, there we do not have a cap, but there we have a relative admission of non-EU students. And that means that you just collect all the applicants for the non-EU students and you select, let's say, those that you want to have. You select just the batch and then the rest you kick out. And for non-EU students, you are allowed to do so. So the ratio of the Dutch and non-EU students is a result of the ranking of the applicants that you give. So altogether, it is, well, diversity absolutely matters. It is important to have it, but it can also be a pain and frustration in your program. You can aim for it, but sometimes you can't achieve it, and sometimes it just happens. This is my presentation. Thank you very much. Thank you. You're
You're staying at the mingle, so we have a lot of time for discussion on diversity. Okay, but I'd like to ask you a question that needs a short answer, because you have done something in Holland. You have got four technical universities to work together, and it works. Tell us. The four technical universities, they work together in the sense that, let me go back to 2013, then the Ministry of Education in the Netherlands, they said, well, we have four technical universities. Well, of course, they know each other, but they don't learn from each other about the new ways of, let's say, innovative ways of teaching or making evidence-based education. And you get an assignment, here you have a sum of money, and here you get an assignment, invent something, but make it happen that we all together, all the four universities together, improve education to a higher level. So we got more or less a carte blanche from the minister and a sum of money to develop a program in which the four technical universities do research in education together and innovate programs, curricula together. And that's actually what we are doing. With And why does it work? Sorry, why does it why work? Why does it work? Why does it work? We're interested. You know. Well, it works actually because there is good trust between the four universities. I mean, there is not a way of competition. We are really trustful. Every 6 weeks, let's say, a board comes together with the leaders and the coordinators of the programs, and I'm the leader for Delft. And there we are talking about, well, what's going well, how can we improve, what is your result? We make a plan for the next couple of months. We make a plan for, let's say, if, for instance, Delft has completed a project where we can disseminate that in the other universities, or whether we collect at a central place in the Netherlands and come together with the other universities. And that's how, so we disseminate all the results together. So yes, this is working a great deal, and I would say to Sweden. Yeah, that's something for us to think it about. Copy it, yeah. we're very happy that you could come to Sweden, and that's a little memory from your stay here. Welcome back. Thank you very much. Då övergår vi till svenska. Vi har ordnat så att Aldert får lite översättning av det som sägs. Vi ska ta och redovisa vad som har hänt under gruppdiskussionerna. Vi ska göra det egentligen genom att vi tar upp de olika grupperna för de här tre frågeställningar. Vi ska börja med den första som handlar om vilka nya krav som de tekniska och marknadsmässiga förändringarna ställer på ingenjörsutbildningen. Hur ska man bäst möta de här nya kraven? Och då vill jag be Anders Tikan, Susanne Ås Sivborg och Hans Hensell att komma upp på scen. Och vi har sagt så här att vi ska göra det ganska kort och rappt, men ändå fullständigt. Det är vår målsättning. En utgångspunkt var att ingen kan utbildas, eller vill säga alla de önskemål som man vill ha på utbildningarna vad det gäller när man ser på de nya krav som ställs, så skulle utbildningarna vara ungefär 40 år långa. Men det går ju inte. Och hur resonerar ni kring vad ska man stoppa in i början och vad ska man stoppa in sen? Hur ska man lösa den frågan? Susanne, ni var inne på det. Ja, vi var lite inne på det. Så vi var kanske inte jättekonkreta, men vi hade väldigt bra diskussioner. Och vi pratade ju lite grann och kopplade an till det vi hade hört innan om kärnan och verktygslådan och lite det. Och där pratade vi kanske om vikten av att när man pratar om vad är det för någonting som ska finnas i utbildningen, att ta med vad säger intressenterna, alltså de som kommer att ta hand om och ta emot ingenjörsutbildningen och de utbildade ingenjörerna. Vilka behov finns? Och knyta an då till det som är kärnan och det som måste finnas. Vi pratade om att kärnan måste innehålla kunskap, kännedom, alltså djup kunskap. Behöver också kännedom kanske om andra saker, men också färdigheter, att det inte bara handlar om så att säga det hårda, utan även man kan så att säga utveckla färdigheterna och att det ska ingå i den här kärnan. Ni andra två, verktygslådan kontra, ska jag säga, problemlösningsförmåga. Hur resonerar ni kring det? Anders? Ja, egentligen kan man säga att the bottom line var att lite kill your darlings. Eller rättare sagt, motivate your darlings. Or kill them. Därför att det kan skilja sig mellan olika program vad som behövs. Att kärnan, det finns en kärna, det är ju helt klart.
Men lite oklart då hur den ser ut i olika program. Men för att komma igenom en sån här grundutbildning så kan man ju inte bara stoppa in mera, utan då måste man också ta bort. Och då var ju en viktig förutsättning i att ha kontakt med avnämarna. Det vill säga att det måste vara klart vad som behövs hos avnämarna. Det var frågan om lärarnas koppling till industrin med dialog med näringslivet. Och att man lär sig att jobba i projektgrupper och projektarbete tillsammans med experter inom andra kompetensområden. Det är också viktigt för att öka den här förståelsen för de här, ja, bland annat mjuka värdena som har talats om på olika sätt. Och det är då inget som man behöver förlänga utbildningen med, men man kan integrera det i utbildningen på ett smart sätt. Hans, ni var inne på etiska frågor på den här problemlösningsdelen. Fattade du rätt? Ja, det var ju mer hur ska man kunna vidareutveckla sig och hur ska man kunna vidareutveckla utbildningarna. Och vi fick en fråga där från en relativt nyutexaminerad. Hur ska jag veta att min utbildning faktiskt fungerar när jag kommer ut och jobbar? Och på något sätt så kände jag att liksom, det där var ju bara att komprimera den problembild som finns om vi till 2030. Och det vi diskuterade då var att, ja, har man en bra bas i matematik, fysik eller om man nu går en kemiinriktning eller biologi eller någonting sånt, ja, då klarar man den här förändringen vare sig den sker ett halvår efter man tog examen eller 20 år efter man tog examen. Och även, så att, och det skapar ju då ett självförtroende. Och det är ju viktigt att även utbildningsinstanserna får det här självförtroendet att, ja, men vi kan anpassa och att man blir snabbare i att anpassa sig. Sen tog vi upp det här just om att mjukvara är ju någonting som alla kommer exponeras för och det måste man lära sig, och etik. Sen tog vi upp en bit som faktiskt kom egentligen när vi pratade på frågan 2, men som passade till det som vi hörde från Holland och vad som har gjort det, att vi måste bredda basen av personer som kan söka till utbildningarna. Det kommer vi tillbaka till. Ja, men det är ju också det här med hur ska man anpassa utbildningarna, ja. Ja, för framtiden. Och den problematiken, den börjar ju redan i mellanstadiet, ja, som vi har sett. Precis, just det. Anders, om inte jag minns fel så sa ni att man måste lära kunna tillräckligt mycket för att förstå att man inte kan. Ja. Ja, det är en viktig förmåga. Och det gäller väl alla professioner egentligen, att inse sina begränsningar. Och att man måste söka hjälp av komplementära kompetenser. Särskilt när det gäller den här VUCA World-miljön då som vi ser framför oss. Vi kom ju också in på en känslig fråga, nämligen, ska inte nämna så mycket om den, men kontinuerlig fortbildning av lärarna. Kommer vi också tillbaka till, men har du flaggat för den? Susanne, du vill komma in? Ja, jag tänker att när vi pratar om de här olika delarna så handlar det väldigt mycket om att skapa möjligheter till problemlösning. Alltså att kunna analysera, formulera, skapa, spalta upp problem och sen hitta lösningar på dem. Att det är ju en del av den här kärnan som man behöver ha för att komma ut och för att verkligen vara relevant när man kommer ut. När vi pratade om avnämare, eller vi kallade det för intressenter, så pratade vi också om den blivande ingenjören själv som en mottagare av utbildningen också. Det tror jag inte vi ska glömma, för det är väldigt viktigt att det är intressant och relevant och man känner att den utbildning man får och det, den kunskap man har, att det är någonting som verkligen är värdefullt för en själv. Och det handlar väldigt mycket då om de olika generationerna, skulle jag vilja säga. Inte minst den nya unga generationen. Sen vet jag att ni diskuterade också den här verktygslådan, vad man får in i den, konsekvenserna för forskning och forskarutbildning, den delen. Men jag tänkte ställa en avslutande fråga till er, för jag vet att ni allihopa var inne på, jag kan säga, hållbarhetskraven och andra samhällskrav vid sidan av näringslivskraven på ingenjörsutbildningarna. Hur resonerar ni kring det? Vilken påverkan har de och ska de ha på utbildningarna? Vi pratar mycket om att hållbarhet är egentligen inte ett ämne i sig, utan det är någonting som bör komma in i all utbildning, alltså som en del av alla ämnen, alltså knyta an till hållbarheten i allt det man lär sig, oavsett om vi ser dem i kärnan eller bland färdigheterna, inte som ett eget ämne.
Hans? Ja, vi pratade inte så mycket om det, men jag tror alla vet att det är precis, det måste finnas med i allt. Mm. Och då ökar ju attraktionskraften på en utbildning, om man också studenterna inser, men här får jag förstå hur jag kan lösa hållbarhetsproblemen. Anders, sista ordet. Ja, vi tog fasta på ingenjörens närmast unika förmåga till systemtänkande, som ju är avgörande i de här sammanhangen. Alltså se helheten och vad händer om man gör någonting här? Ja, då påverkar det där också. Så att man kan bidra med den kompetensen i såna här multikompetensprojekt som behövs för att lösa de här komplexa situationerna. Tack ska du ha. Ja, Hans, du vill komma. Ja, jag har ett tillägg som vi fick egentligen en fråga. Vi hade ju förmånen att ha en representant från Scania. Och hon berättade att på Scania har man då satt upp i Södertälje ett program för tyska studenter från tyska universitet som vill komma och praktisera och jobba på Scania under utbildningstiden. Det finns inga sådana förfrågningar från svenska universitet. Det kommer vi tillbaka till. Tack ska ni ha. Vem ska, kan och vill bli ingenjör i framtiden? Är matematiken en vattendelare? Kristina Ulenius och Cecilia Schelin Seidegård. Välkomna upp på scen. Ni diskuterade, vet jag, att ingenjörsidentiteten är så, syns inte så mycket i media eller när man olika personer presenteras. Kristina, ni var inne på det och var bekymrade med det. Ja, det är mycket riktigt, så diskuterar vi det. Om man presenterar en läkare så talar man ju ofta om att läkaren är läkare, och eftersom det ordet stämmer med examensbenämningen så blir det också en marknadsföring av en medicinsk utbildning. När en ingenjör deltar i en diskussion eller någonstans i samhället så är det sällan begreppet ingenjör som används som en presentation. Och det borde du göra. Det borde faktiskt göra. Det är ju alla de här små detaljerna som bidrar till att man kan se identiteten, man kan se sambandet mellan titeln, utbildningen och individen och vad den individen gör. Identifikationen är viktig. Cissi, volymfrågan resonerade er grupp om. Ja, vi diskuterar lite kring volymfrågan. Vi antar ju 8000 civilingenjörer idag, ungefär 5000 högskoleingenjörer. Vi tycker det är ungefär 13% av en kull på 100 000. Vi tycker väl kanske inte att öka antalet är det viktigaste. Vi vill ha ett bra söktryck. Det har vi på många av utbildningarna, men inte på alla utbildningar. Det ska vara attraktivt att läsa till civilingenjör. Och sen så vill vi öka genomströmningen. Alltså idag är det bara 50% av de här 8000 som kommer igenom. Och det är ju ett slöseri med resurser. Det är klart att vissa kommer alltid hoppa av och hitta andra utbildningar. Men det är en väldigt dålig genomströmning. Så högre söktryck och bättre genomströmning. Jag kan säga att vi diskuterade också, vi pratar då inte om genomströmning utan vi pratar om varför har vi så många avhopp och vad gör vi för att återvinna dessa individer som ju faktiskt har tagit sig in på adekvata meriter till en utbildning och haft förhoppningar om att kunna avsluta den. Vad har vi för mekanismer att hjälpa att få dem att bli ingenjörer? Ofta kan de stå för andra värderingar än det som premieras i ett stuprör av en civilingenjörsutbildning. Man får vara lite tillspetsad i formuleringen. Det är individer med lite annorlunda profiler, andra intressen. Det finns ett stort värde i att skapa förutsättningar att komma tillbaka. Eller att stanna kvar framför allt. Cissi, ni diskuterade nya grupper som man skulle kunna intressera för ingenjörsyrket. Ja, professor Kamp berättade ju mycket om diversity och också om hur man ska öka rekryteringen av kvinnor till utbildningarna. Och jag och Maggan Norell satt ju i den här gruppen och vi har ju jobbat med det här i 30 år att försöka öka rekryteringen av kvinnor. Vi var nästan lite... Men det har ju ökat. Men det finns andra grupper som vi också måste ägna oss åt.
för att öka mångfalden. Och vi får ju allt större klyftor i samhället idag, så vi måste tänka lite socioekonomiskt, alltså till vilka grupper vi vänder oss, att försöka få civilingenjörsutbildningen attraktiv. Och vi vet att det finns dels är det ju så att tjejerna har ju bäst betyg idag i alla betyg utom idrott. Så det är så inte så att matten inte fungerar. Däremot så har vi ju en maskulinitetsnorm ibland, inte alls bland alla, men det finns en norm att man inte behöver läsa, man kan vara ganska lat. Man går inte ut skolan, man får inget gymnasiebetyg, man får inget bra jobb, man anknyter inte till arbetsmarknaden. Och så hamnar man istället i att man bränner bil eller något annat. Så det är väldigt, väldigt viktigt att vi verkligen tar hand om den här gruppen så den inte blir lost. Kristina, ni diskuterade motiven för att, eller anledningen till att läsa till ingenjör, att det har ändrats, i alla fall vår empiriska eller anekdotiska iakttagelse. Ja, det var lite anekdotiska iakttagelse, men det anknyter kanske just till det som vi alldeles nyss hörde från Holland. Att för ett antal år sedan så kunde man fråga nyantagna varför de har valt, och då var det kunskapen man sökte, och idag kan svaret vara att jag har sökt en civilingenjörsutbildning för att få jobb. Så det är en instrumentell inställning, men skrapar man lite på det där så tror jag att det innehåller mycket mer komplexa svar än det enkla svaret. Och min förhoppning är, om jag får göra en liten utvikning här, för vi diskuterar, får jag göra en liten utvikning, kort. Tack. Vi diskuterar nämligen hur vi ska definiera teknikvetenskap, för jag tror att det också är relevant för rekryteringen. Och på den TFR salig åminnelse diskuterade vi om vi inte skulle kort kunna uttrycka att teknikvetenskap syftar till att stärka människor, samhälle, att lösa människors problem, samhällets problem. Om vi presenterar teknikvetenskapen så har vi fått ett mycket bredare perspektiv, och vi kan nå många, många fler individer med varierande intressen och bakgrunder. Det kommer Birgitta predikan. Vi kommer komma tillbaka till det där. Birgitta kommer upp på scen. Cissi, du vill få sista ordet nu. Ja, precis. Jag håller verkligen med dig. Och det skulle ju också attrahera då mer kvinnor. Ja, absolut. Det är ju alltid svårt att berätta vad ingenjörer gör. Men jag vill bara göra lite reklam för Gunnars bok här. Som berättar om maskiningenjören. Och verkligen många anekdoter och alumner. Vad de egentligen gör. Sånt här borde vi ha om alla civilingenjörsutbildningar. Sen pratade vi också om ett Nobelpris i teknik, tycker vi borde vara bra. Det är någonting som IVA borde jobba för. För att det är ju så att när man ser Nobelprisen då, så är det genteknik och allt möjligt. Det är många gånger det är professor i teknik på en teknisk högskola. Men det hör man ju aldrig, utan man hör ju att det är en professor. Så att, liksom för att höja statusen på just civilingenjör, eller på ingenjör, så måste vi medvetandegöra det på olika sätt. Tola, du har fått en beställning på ett Nobelpris. Ja, vi har Polenpriset, men vi kan bli ännu bättre. Tack ska ni ha. Och för att glädja oss alla så kan vi berätta att Gunnar Wetterbergs nästa projekt är att skriva vad ingenjörer verkligen gör. Intressant, Gunnar. Jo, stämmer väl det. Sista, tredje frågan var den frågan kring vad innebär livslångt lärande för ingenjörer och vilka krav ställer det på högskola och näringsliv. Och då ska jag be Stefan Bengtsson och Camilla Moder komma upp på scen, för det var era två grupper som diskuterade detta. Vilka aktörer är det som ska ansvara för livslånga lärandet? Är det bara högskolorna, Stefan? Nej, vi konstaterar ju att behovet av fort- och vidareutbildning och livslångt lärande kommer sannolikt öka rejält, och det är alldeles uppenbart att vi måste ha olika aktörer. Vi måste också ha en stor uppsättning olika möjligheter i detta, och universitet och högskolor har en väldigt tydlig roll i detta vad gäller forskningsbaserad utbildning. Om vi ska damma av ingenjörerna, göra elektroingenjörer och dieselingenjörer eller vad det nu kan vara, så är det naturligt för universitet och högskolor att göra det. Men det finns också ett mycket större behov av fort- och vidareutbildning, där förmodligen andra aktörer är bättre skickade. Hur resonerar ni, Camilla, i er grupp kring detta? Man brukar säga att it takes two to tango. Vi vill nog säga att it takes three to tango. Det är både individen
högskolan och arbetsgivaren när man har det, eller om man är sin egen arbetsgivare, att alla måste ha en attityd till att kunskapen förändras så snabbt så att en grundutbildning, det är liksom början till det fortsatta livslånga lärandet. Och det måste man ha som en attityd från början. När man lämnar högskolan och har fått sin examen, då måste man känna att imorgon måste jag gå på nästa kurs. Och då måste arbetsgivaren ge utrymme för att man hinner med i jobbet. Och högskolorna måste ändra sin affärsmodell så att man gör kurser på ett sätt som är möjlig för den som jobbar att följa. Du tittar så intensivt på Stefan, så vad säger jag du? Försöker undvika. Ja, jag förstår det. Ja, ja. Det är bra. Är universiteten mogna för det? Är man tillräckligt flexibla för att klara den här uppgiften? Ja, men det tror jag, men vi måste tänka på ett annat sätt, för här handlar det ju om att det finns ju former idag med uppdragsutbildning och fristående kurser och sådär, och det kan säkert fungera i en del fall, men det kommer inte att vara lösningen om det är stora volymer och det är personer som är i arbetslivet samtidigt, utan vi behöver hitta nya former, utveckla nya former för utbildningen, till stor del förmodligen på digital form, kanske kombinerat med seminarier som tar lite tid. De här utbildningarna behöver vara modulariserad. Ja, ni vet vad jag menar. Ja. Och för att man ska kunna anpassa det till olika kunder som kommer av olika behov. Så man måste kunna ha moduler som kan kombineras ihop på olika sätt, där man kan välja vilken väg man går i detta. Och det steget behöver tas. Och då kan vi göra det. Och då tycker jag nog att vi skulle kunna klara av att vara tillräckligt flexibla för detta. Sen var det en något elak fråga kring om högskolorna verkligen klarar av att förbereda sina egna lärare för livslångt lärande. Ja, och i din grupp. Ja, ja. Den dök upp. Berätta mer. Ja. Och det gör, vi har ju forskande lärare och en stor del av kompetensutvecklingen naturligtvis för lärarna. Men vi konstaterade också att vi behöver göra mer där. Mobilitet, möjlighet att adjungera våra lärare ut i industrin en dag i veckan till exempel skulle kunna vara en del i ett sådant kompetensutveckling för vår egen personal. Kurser för vår egen personal som ju med fördel skulle kunna göras i samarbete med andra lärosäten som är bättre på det där som vi behöver uppgradera våra egna lärare på. Så att här finns möjligheter och vi är startblocken och vi är redo att rycka när som helst, Peter. Och Camilla, ni pekade på det här behovet av en tidig dialog för att kunna identifiera företagens behov. Både gäller högskola och andra utbildare. Hur resonerar ni? Ja, det var alldeles uppenbart att man inte har en tillräckligt bra dialog. Man kanske pratar med en arbetsgivare, inte bara näringslivet. Även staten och kommuner och så anställer ju många ingenjörer. Va? Och man behöver ha en väldigt nära dialog tidigt. Därför att man måste förstå de olika förutsättningarna som en högskolekille sa att de vill ju att vi ska göra det om 2 veckor, men det tar minst ett år för oss att göra kursen. Och sen gäller det att veta vilka områden som behövs så att vi kan bygga kompetensen på alla områden. För ofta är det, nu vill alla ha AI-kompetens och de är redan tjockade på högskolan. Så att det är liksom den här diskussionen, och då landade vi på något sätt i att det behövs en intermediär som kopplar ihop och håller en kontinuitet så det blir hållbart, den här dialogen. Och kanske det kunde vara IVA, typ det kan vara både IVA Syd eller IVA Nord eller Väst eller så, att samla ihop både högskola och olika arbetsgivare. Stefan, vill du ha sista ordet? Ja, och för att kommentera på det, jag tror den här gränsytan behöver verkligen förbättras och kanske ett nationellt grepp där man kan samla information om möjliga utbildningar, inte bara vid ett givet lärosäte utan nationellt. Och inom just AI försöker vi göra det nu, 7 lärosäten som har ett särskilt uppdrag från utbildningsdepartementet att ta fram fort- och vidareutbildning. Det finns nu på en hemsida och vi öppnar nu också upp den hemsidan för alla andra lärosäten. Vi kunde göra som man gör i Holland. Alla de som har tekniska utbildningar samarbetar kring det här. Mm. Det var väl bra. Ja, vi lär av Holland.
Tack. Vi ska, det är, Alicia, är vi mogna för uppmuntran? Bra. Det är så här att vi har, allt på IVA sker på vetenskaplig grund och vi vet att ungefär efter 63 minuter så går det neråt. Man får en dipp. Man behöver uppmuntra, man behöver en liten sockerchock och det ska ni få nu. Det kommer att gå runt godisskålar här så att ni håller ut fram till sista timmen. Det är mycket viktigt. Och medan ni skickar runt de här så ska vi ta upp en alldeles livslevande student om vi talar om, Jonathan Edin. Och jag vet inte riktigt, du ska få en mygga på dig, eller i alla fall en headset, ja. Ska vi se om någon hjälper, annars får du komma ner och ha en annan mikrofon. Jonathan, kom ner du så att vi kör. Du talar högt och tydligt så att det är bra här i den. Så. Och sen, ja just det. Vilken generation är du egentligen av den här? Ja, det är någonstans där i gränsskiktet mellan millennial och Y då. Ja, men du har lite närmare kanske. Bra. Ja, just det. Men du är hårt arbetande. Ja. Ja, absolut. Vi tänkte, vi ska ju diskutera varför man läser, vi har varit inne på det, varför man läser till ingenjör. Vad var ditt motiv för att plugga till ingenjör? Ja, nej men tillhör de som alltid, men som har, genom hela min skolgång har tyckt att naturvetenskap och teknik och matte har varit intressanta ämnen. Därmed inte sagt var givet vad jag skulle söka mig till. Men jag är uppvuxen i en miljö liksom, och ja, under uppväxt haft mycket ingenjörer kring mig och haft möjligheten och fått väldigt starka argument med mig. Framförallt då om den styrkan det innebär att ha både färdigheterna som en ingenjör får med sig och de specifika ämneskunskaper som man har med sig. Och att det är liksom den kombinationen är det som kanske var som lockade allra mest. Varför blev det teknisk kemi? Ja, det är en svårare fråga. Men det, ja, jag gillade kemi och också tanke på att kombinera det rent vetenskapliga med det som är mer tekniskt. Och får väl också tacka Ola som var min kemilärare i gymnasiet också. Bra. Jag tänkte på, vi har ju varit inne lite grann på kontakten med verkligheten och Albert sa idag på dagen att det var verkligheten som var den bästa läraren i den här snabba omställningen. Ja. Hur kommer, när du, i ditt perspektiv, hur kommer verkligheten in i undervisningen tycker du? Jag skulle säga att det är mindre än man kanske skulle gissa om man vet vad en ingenjörsutbildning innebär. Kanske skulle ana att det skulle vara mer inslag av det direkt verklighetskopplade. Visst, det är ju inslag av hållbarhetsfrågorna diskuteras mycket såklart och entreprenörskapet, men överlag så tror jag att väldigt många som har läst en ingenjörsutbildning tidigare i sitt liv skulle känna igen sig ganska mycket om man kom tillbaka till KTH idag och satt sig i ett klassrum. Du läser teknisk kemi. Jag är avdelningssekreterare i vår avdelning för kemiteknik och det enda de pratar om är bristen på kompetens. Jag antar att du är redan anställd trots att du har ett år kvar. Nej, tvärtom faktiskt. Jag får plugga i lugn och ro. Ja. Och jag tror att det finns nog ganska mycket att utveckla i det. Det är klart att det finns en viss synlighet från industrin och att man företag som ställer ut på arbetsmarknadsmässorna på campus och sådär. Men på det stora hela så skulle jag önska att det fanns en tydligare koppling till vad jag förväntas kunna och vad jag kommer få göra i framtiden i min utbildning och att det kanske tydligare kommuniceras till mig att du får faktiskt de kompetenser som industrin behöver. Och det vet jag inte om jag riktigt känner och även idag så vet jag inte vad jag kommer göra om ett år. Och vilka industrier som och vilka och de kompetenser de kurser jag plockar på mig under min utbildning om de faktiskt är det som industrin behöver. Och jag tror där finns det väldigt mycket att utveckla och mycket att vinna på att ha en tydligare närvaro och att industrin säger vad de faktiskt vill att jag ska kunna. Om vi har ju diskuterat innehållet i ingenjörsutbildningar idag. Mm. Och vad är det tror du kommer att förändras mest när du ser framåt? Om du jämför med vad kommer det finnas mindre av det som du har gått om du tittar framåt? Och mer av någonting annat?
Jag tror att det är svårt att komma runt den här grundpaketen av kurser i både grundläggande kemi och matte och teknikämnen. Jag tror att jag kommer ha att de som läser motsvarigheten till mitt program om 10-15 år absolut kommer ha en mycket större förståelse för hur modern teknik och datahantering och det som väl AI då är i kommer ett större fokus. Och jag tror också att man kommer ha varit tvungen att ställa sig frågan, men hur bygger vi in ingenjörsfärdigheterna i alla de här andra ämnena som vi pratar om? Det får inte och att saker som precis som de pratade om precis på scenen alldeles nyss, om att hållbarhet inte får bli ett särämne som dyker upp i någon enskild kurs eller en enskild del av en kurs, utan att det är något som genomsyrar utbildningen. Och att andra ingenjörsfärdigheter, om akademiskt skrivande eller att presentera och att arbeta i grupp, också är någonting som har inarbetats tydligare. Det tror jag verkligen. Och att man som student har en lika stor eller till och med större valfrihet än man har idag, men också bättre stöd i att utforma sin egen utbildning för att nå dit man själv vill. Om 10 år när vi ses, vad gör du då? Ja, en fråga jag inte kan svara på. Jag vet inte ens vad jag gör om ett halvår. Men förhoppningsvis så har jag ett arbete någonstans där jag känner att jag får fortsätta att utvecklas på det sätt som jag fått göra som student och drivas av både en vilja att lära mig mer och att utveckla det jag kan sedan tidigare och har fått pröva många olika saker för att hitta det jag faktiskt tycker är roligt och det vi ska jobba med en hel karriär. Du får använda din verktygslåda för relevant problemlösning med andra ord. Tack ska du ha, Jonathan. Tack så jättemycket. Vi tänkte bjuda upp Johan Eklund som är professor i nationalekonomi och vd för entreprenörskapsforum tillsammans med Peter Larsson. Jag har utlovat dig på scen och det ska du komma nu igen. Och vi ska resonera lite grann kring ingenjörer, lite grann kring tillgången till att göra lite jämförelse med andra länder, lite mot bakgrund av det vi har diskuterat det tidigare. Johan, du är lite tveksam till sammansättningen av akademiker i Sverige. Tveksam är nog bara förnamnet. Ja, men jag försöker vara diplomatisk här. Ja. Nej, men det är jättebra när jag fått lite godis, för nu kommer den här pessimistiska, buttra nationalekonomen på scenen som ska uttala sig om ingenjörsutbildningar. Vi har alltid en sån på alla konferenser och det är du, Johan. Mm. Nej, men skämt att säga då, det är väldigt många tydliga tecken på att vi har en sammansättningsproblematik på svensk arbetsmarknad. Om vi jämför, du nämnde jämförelse mot andra länder och vi hade Scania-exempel tror jag nämnde så här med tyska studenter som kommer till Scania. Det tror jag är rätt talande, eller det är rätt talande. För tittar vi på, om vi jämför tysk arbetsmarknad och svensk arbetsmarknad så ser vi att vi har betydligt färre eller lägre andel stämutbildare eller ingenjörer på svenska arbetsmarknaden jämfört med den tyska arbetsmarknaden. Detta trots att andelen högutbildare i Sverige är betydligt högre än i Tyskland. Så vi har en sammansättningsproblematik. Och jag håller med om väldigt mycket som har sagts hittills, men jag tror vi har en del mycket mer problematiska strukturproblem i Sverige. Och vi har ganska tydliga tecken på att det här kostar väldigt mycket. Vi pratar om effekter i nivå med vår position i välståndsligan är att vi inte lyckas fylla vakanstal. Vi har inte tillräckligt efterfrågedriv från eller behovsdriv från arbetsmarknaden. Arbetsmarknadens behov slår igenom på sammansättningen på högre utbildning. Samtidigt som vi ser undanträngningseffekter och felutbildningseffekter där man läser och tar en högre utbildning sen tar jobb som kanske inte motsvarar utbildningsnivån. Och Sverige förlorar pengar på det? Ja, jämförelsen med Tyskland, hade vi haft samma utveckling på arbetsmarknaden med att få ner vakanstal så ett försiktigt estimat, ett konservativt estimat ligger på 250 miljarder per år i förlorade förädlingsvärden. Och det är, jag skulle hävda att förmodligen så är det högre än så. Sen så jämförelse mot Tyskland får man komma ihåg, då har vi andra faktorer som spelar in. Men sammansättningen på arbetsmarknaden är en väldigt viktig faktor. Peter, du är nu på scen för ditt långa engagemang i Sveriges ingenjörer. Håller du med Johan om den här bilden med för lite naturvetare, fel sammansättning av akademiker? Ja, det är absolut. Jag menar, om vi tittar på förädlingsvärdet under 100 år
Alltså vad var det som var grunden för IVA till exempel? Det var man skulle lösa ett antal olika problem. Och där kom ju framväxten ett antal olika framgångsrika branscher som sen har liksom haft ett enormt exportvärde och som vi måste hålla vid liv. Idag i dagens redovisning så tittar vi på nya verksamhetsfält. Men då handlar det också om de som ska liksom komma in här. På vilket sätt skiljer man sig ut? Och då kan vi bara konstatera generellt, utbildningspremien är alldeles för låg. Det värderas alldeles för låg. Alltså man jämställs på en helt annan grund. Och där skiljer vi oss ut från Tyskland på ett radikalt sätt. Absolut. Jag tänkte komma in på den frågan som du har, Peter, just att om man ser på det här, vi har ju lite systemperspektiv. Vad kan man göra på det perspektivet för att komma till rätta den här situationen? Du har pratat om utbildningspremien, det säger att hur mycket man får igen genom livet genom att plugga extra jämfört med om man inte hade gjort det. Johan, vad kan man göra mer på, ska jag säga, du pratade om strukturproblem tidigare, för att komma till rätta den här situationen som du beskrev? Ja, det finns ju inte en enkel lösning någonstans, utan det handlar ju om incitament som jag ser då är det incitamenten för individen, och det är utbildningspremium man får titta på, och det är ju någonting som faktiskt hamnar utanför utbildningspolitiken. Det handlar om lönebildning och andra frågor, skattefrågor, men sen kan man ju naturligtvis arbeta med incitamenten för lärosätena, resurstilldelningssystemet. Jag tillhör de som tycker man skulle ha ett system som tydligare premierar utfall, arbetsmarknadsutfall i hur man tilldelar resurserna. Livslånga lärandet har vi varit inne på. Vilka är de rätta frågorna tycker ni att ställa i den här diskussionen? Vi har fått några frågeställningar hittills. Vad säger Johan om du börjar och Peter kommer in? Vad är de riktigt viktiga frågorna nu? Jag tror man ska undvika fastna i att börja planera inför vad vi behöver för framtiden och komma tillbaka till strukturfrågorna. Och det sades något tidigare här, att tänka det här med bra bas. Fokusera på de generella kunskaperna, öka genomströmningshastigheten. Ett annat problem vi har i Sverige är att vi har inte siffrorna helt färska, men vi har genomsnittliga åldern efter de första jobb man tar efter examen. Den åldern är bland de högsta inom OECD. Så fokusera på den typen, öka genomströmningen, fokusera på baskunskaper innan man börjar fundera allt för mycket på livslångt lärande och strukturer för det. Peter? Ja, jag tror man måste vara väldigt agil här. Alltså börja någonstans. För att vi har pratat så mycket om livslångt lärande hela tiden så att tungan blir slö och öronen blir döva. Utan vi måste börja någonstans. Och då kan man säga att nu har äntligen fokus kommit på att vidareutbildning också måste ske när det gäller sådana som har en högre utbildning. Och då kan man alltid ställa sig frågan, vem är ansvaret? Och det har bollats runt hela tiden. Men då kan man säga att om vi lämnar liksom ett arbetsgivarperspektiv och istället går till företaget. Så ett företag är alltid väldigt mån om att vidareförädla sin produktionsutrustning, sin maskinella utrustning. Men i och med att kompetens blir allt mer viktigt som en råvara, så måste man också vinnlägga sig om att vidareförädla den. Och då har vi ju någon konstig syn att kompetens är någonting som finns på en lagerhylla som man går ut och plockar och sen stoppar in. Men det finns ingen lagerhylla. Om vi tittar på kompetensbehovet totalt sett så kanske Sveriges befolkning skulle vara 120%, men den blir bara 100%. Och alltså att de som är anställda idag, det är de som kommer vara anställda imorgon också. Och där till 97-98%. Och därför är det så viktigt att göra den här vidareförlärningen. Och därför, hitta inte de där totalt nya systemen utan börja någonstans. Och det var därför jag hade en uppvaktning idag av Matilda. För så här, Study Friday, där vi är eniga mellan 7 lärosäten och 5 tekniktunga branscher. Vi kan börja nu. Johan? Bara en sån här brasklapp som jag brukar försöka lyfta när man pratar om livslångt lärande. Det är, givet det vi ser med felutbildning och fel och överutbildning och undanträngningseffekter. Jag är lite rädd för att om man sätter struktur på plats för att introducera eller mekanismer för att introducera livslångt lärande, att det blir ett sätt att korrigera fel som har begåtts tidigare i utbildningssystemet. Och det bekymrar mig. Vi ska strax ha en panel som är delvis från högskolevärlden kan vi säga, och lite näringsliv i anknytning också i inslag. Och en fråga som man då är avslutande fråga, ni har jobbat, du har jobbat själv aktivt på universitet, jobbat med det. Peter, du har jobbat mycket nära dem. Är universiteten, i tekniska högskolorna, är de beredda på att klara den omställning som krävs då för de nya ingenjörsutbildningarna? Krav på de nya ingenjörsutbildningarna ska jag säga.
Ja, i princip ja. Men sen så sitter väldigt mycket i väggarna. Men idag tror jag, menar inte minst efter den här övningen vi haft idag, där vi har lyssnat till de holländska erfarenheterna, så tror jag man kommer se att det här är en nödvändighet för att överleva självt. Jag menar, grundutbildningen är en sak och den måste moderniseras, precis som vi har lyssnat till här, att annars kanske man inte attraherar och då försvinner marknaden på det sättet. Det andra är ju när det gäller det livslånga lärandet, om våra tekniska universitet ska vara relevanta, så måste de ju kunna erbjuda sådana här saker. Annars kommer man ju till andra intressenter och då försvinner ju den marknaden. Så att det låter väldigt konstigt, men ja, det göra det eller dö. Johan? Jag tror inte det är något fel på de fundamentala kunskaperna, men jag tror inte man riktigt har beredskap på ett så här, riktigt konkurrenstryck. Så jag tror det vore, jag kommer tillbaka till det här med att skruva på incitamenten för lärare, att man känner lite större konkurrens och lite större omvandlingstryck. Och sen så finns det ju naturligtvis, jag upplever hela tiden i akademiska korridorer att det varierar från varje rum när man går igenom en korridor, beredskapen för att anpassa sig till omvärlden. Permafrosten som vi talade om tidigare idag. Tack ska ni ha. Tack. Vi ska bjuda upp då den här panelen som vi talade om, och det är Birgitta Bergvall Kåreborn. Du är rektor på Luleå tekniska universitet och du har också disputerat där. Systemvetare. Jajamän. Det stämmer bra. Sen ska jag be Annika Pontén, som du är chef för analysavdelningen på UKÄ. Du har jobbat med styrning och uppföljning av högskolorna. Och du har enats om att du är en väldigt stolt centralbyråkrat. Ja, det, så är det. Det är så. Och sen har vi Anna Yman, som du är chef för Svekos vatten- och miljökonsult i Sverige. Det var rätt. Det är helt korrekt. Ja, bra. Jag är glad för det. Och du har också Luleå-anknytning. Ja. Du har läst samhällsbyggnad där. Examen i det. Välkomna allihopa. Vi har ju varit och diskuterat tidigare vad som krävs av framtidens ingenjörer. Vad är de största skillnaderna mot idag jämfört med tidigare? Anna, du och jag hade, vi pratades vid innan, så hade du bestämda synpunkter kring det. Ja, jag tänker bara så man förstår vad jag kommer ifrån och vad jag bygger på. Så är ju, Sweco jobbar ju med samhällsbyggnad. Och vad vi kan se och uppleva kraftigt är ju att de kraven som ställs på våra samhällsbyggnadsprojekt idag jämfört med tidigare, det är både att de ska gå väldigt mycket snabbare, men de är också väldigt mycket mer komplexa idag. Och just att kunna hantera den här komplexiteten som delvis kommer av att vi hela samhället ställer väldigt krav på att allt ska gå väldigt snabbt. Och man måste jobba med väldigt många parallella processer. Så det är en sak som verkligen sker sig. Man måste verkligen kunna hantera komplexitet. Och en annan sak som vi verkligen ser kommer nu, och det har vi varit inne på här också från Holland, att vi kommer sitta på så mycket, mycket kunskap. Men för att klara komplexiteten och hastigheten så måste vi vara så otroligt duktiga på att samarbeta. Vi måste vara så otroligt duktiga på relationer på ett annat sätt än vad man behövde vara bara när jag började för 20 år sedan ungefär. Ja, för om vi talar i termer av verktygslådan och den här problemlösningsförmågan, så var en viktig problemlösningsförmåga enligt det, om jag fattar rätt, att hitta rätt personer att jobba med. Ja, en viktig egenskap. Absolut. Och du exemplifierade med brobygget. Berätta för oss andra. Med brobygget? Ja. Ja, det vet jag inte. Det kommer jag inte ihåg, det exemplet. Jag ska berätta för dig. Du sa det är nämligen så här. Ska man bygga en bro, då har man tre standardbroar. Det är mycket enkelt att få in dem där. Det är inga bekymmer alls. De kommer. Men precis. Problemet är sen, Anna. Ja. Jo, men vi är ju redan där idag. Att generera lösningar utifrån viktig baskunskap som man måste ha med sig från universiteten. Men sen kommer vi kan ju redan idag generera lösningar ganska snabbt. Så jag kan komma till dig som kund och säga, kolla, här är tre olika lösningar. Men sen börjar det här. Är det här rätt för dig? Hur ser det här ut? Och snabbhet och sen att kunna välja. Och då kommer det in väldigt mycket på det här samarbetet och relationerna. Lösningen kan man bara... Den tar man nu hyllan. Bron tar man nu hyllan. Håller ni med ni andra kring detta med krav på framtidsingenjörer? Någonting ni vill tillägga?
Där, Birgitta. Ja, jag tänker ju, vi hade ju Sara Masur här tidigare och hon pratade ju ganska mycket om vilka nya kunskaper kommer det in. Och då betyder det inte vad, och då var ju naturligtvis mjukvaruutveckling, AI, maskininlärning och mycket av den här digitala delen som hon lyfte. Jag tycker det är viktigt också att komma ihåg att det betyder ju inte att alla kommer att vara de som jobbar med AI-frågorna. Men man måste som ingenjör idag ha en förståelse för den tekniken, alltså vad den möjliggör, hur den påverkar samhället och påverkar det område man själv jobbar i. Så jag kan inte se en framtid där våra framtida ingenjörer inte har den grunden. Kontinuerlig kompetensförsörjning. Man måste vara redo att gå in i det. Och vi pratade lite grann tidigare idag att ibland säger vi det här, den kompetens du har nu, den kommer att vara förlegad. Det blir ganska negativt. Och egentligen är det ju inte det. Den kompetens de har lärt sig, den kommer de att behöva. Den är en bas, den kommer alltid att vara en bas. Men den kommer att vara tvungen att fyllas på. Och det är ett helt annat budskap att säga, du kommer hela tiden att vara tvungen att fylla på din kunskap. Förståelse för samhällsutmaningarna är samma sak. Framtidens ingenjörer måste förstå samhällsutmaningarna, måste förstå hur deras yrke, deras utbildning kopplar och hur de kan jobba mot det. Och sen, många ingenjörer blir ledare. Och då måste man vara beredd att förstå den här nya generationen. Det var jätteintressant. Jag skrev, man måste förstå att man ger kontinuerlig feedback. Jag hörde en tidigare student som klagade för hennes chef hade inte gett henne feedback nu på 5 dagar. Och hon tyckte det var väldigt dåligt gjort. Så kontinuerlig feedback. Ja. Ja. Nu ska vi se Eva eller Alice eller någon. Jag tror vår panel är så törstande nu med tanke på att det varit varmt idag. Och vi smyger med vattnet bakom där så vi kunde få upp dem på, till er så ska ni få någonting att dricka också. Vi ska hjälpa till med det. Annika, du jobbar med framtidens kompetensförsörjning egentligen. Hur jobbar ni på UKÄ med detta? För vi har ju diskuterat då, hur gör man för att veta behovet av ingenjörer, innehållet i utbildningarna. Hur jobbar ni med det? Mm. Och när det gäller det, framtidens kompetensförsörjning, kanske inte det man främst förknippar med UKÄ, Universitetskanslersämbetet. Men vi jobbar ju allt mer med kompetensförsörjningsfrågorna och att förstå. Att förstå högre utbildning och förstå flödena är ju jätteviktigt för att förstå den framtida kompetensförsörjningen. Jag ska exemplifiera med ett av de uppdrag som vi kommer att redovisa imorgon. Ett av de uppdrag som vi har haft på kompetensförsörjningsområdet. Och det handlar om kompetensförsörjningen inom hälso- och sjukvårdssektorn. Och det vi då har gjort och det vi kan bidra med i det är ju dels att vi tittar på flödena. Hur ser nybörjarantalet ut? Hur många påbörjar en sjuksköterskeutbildning? Hur många går igenom en sjuksköterskeutbildning? Hur många verkar sedan i yrket? Hur många går vidare till specialistsjuksköterskeutbildning? När går de vidare till en specialistsjuksköterskeutbildning? Allt det här är jätteviktig kunskap för att förstå människors rörelser och förstå också vad man då kan sätta in åtgärder och jobba med de individerna som rör sig i systemet. Det vi också gör är att vi tittar på prognoser, alltså hur ser de framtida behoven ut och använda den tillgängliga kunskap kring prognostisering som finns. Använda den i kombination med vår kunskap om högskolan. Därför att om man identifierar ett bristyrke på vårdsidan till exempel, eller lärarsidan är ju också väldigt, väldigt relevant och varit väldigt aktuell. Utifrån vår kunskap om hur studenterna flödar genom systemet, hur många av dem som faktiskt börjar, som slutför. Så att vi förstår mekanismerna i systemet. Det är en bit. Och den sista biten som vi inte traditionellt sett har jobbat så väldigt mycket med, men som vi har gjort i det här uppdraget, det är att vi skapar strukturer för samverkan. Mellan lärosätena och aktörerna på hälso- och sjukvårdssidan. Så vi kommer att lägga förslag imorgon som handlar om nationella strukturer för samverkan. Och regionala strukturer för samverkan som är ömsesidiga, alltså till ömsesidig nytta. Och där man då jobbar utifrån de här kunskapsunderlagen som jag pratat om, statistiken, prognoserna och att man kan dela en problembild. Eller kanske inte behöver vara problem, men man delar en bild. Det tror vi är jätteviktigt. Och det som är extra intressant i det här sammanhanget är att vi nu har fått ett nytt uppdrag som är väldigt likt det här som jag pratar om och som handlar om digital spetskompetens. Och då är vi ju rakt inne i de här frågorna som vi pratar om just nu. Nu blir vi nyfikna. När blir det klart?
Ja, det kommer att ta några år faktiskt. Mm. Och kommer ni rapportera under tiden? Det kommer vi att göra. Ja. Det som vi har gjort i det här tidigare uppdraget är att vi kontinuerligt har jobbat med dialog. Vi har fört ut preliminära förslag. Vi har jobbat och förankrat och tagit oss fram inom det området, hälso- och sjukvårdsområdet. Så att det kommer vi göra på samma sätt. Och det gör vi tillsammans med Tillväxtverket. Och det är också en styrka i det här digitala spetskompetensuppdraget. Har du några aktuella siffror kring ingenjörsläget? Du tänker på inflöde och sådana saker. Ja, inte dagsfärska. Men vi kan ju se när det gäller, om vi tittar på sökande då, inflödet. Det är väl det som är mest intressant, tänker jag, i det här sammanhanget. Om vi tittar på de behöriga förstahandssökande, som är de vi brukar titta på. Det är de som vi, som är troliga att de faktiskt kommer in och att de är extra intresserade av just ingenjörsyrket. Så kan vi se när det gäller civilingenjörerna till exempel att vi nu är tillbaka på en nivå som vi hade för 20 år sedan. Däremellan har vi ju haft en ganska ordentlig svacka. Så för civilingenjörerna är vi tillbaka på en drygt 12 000 sökande per läsår. När det gäller högskoleingenjörerna, då har vi ju halverat, då har vi ju halverat den gruppen sökande. Så att vi, det är inte så att vi har rusat framåt när det gäller ingenjörsyrket. Sen när man tittar på vilka som faktiskt börjar då, nybörjarna, ja men då är civilingenjörerna fler idag. Men de är inte särskilt många fler. De är kanske 1000 fler än för 20 år sedan. Mm. Men högskoleingenjörerna är betydligt färre. Det är hälften av 98 års kull. Mm. Birgitta, du sa, man diskuterar ju mycket över olika program där man ska intressera till exempel tjejer för att läsa till ingenjörer. Men du menar att det är fel fokus? Ja, jag tror att vi har haft en tendens att titta på ingenjörsutbildningarna, se att vi har få kvinnliga sökande och så har vi sagt, hur ska vi få kvinnorna intresserade av det här? Så hur får vi dem att ändra sig, förstå att det här är viktigt? Så någonstans har vi tänkt att de ska göra justeringen. Jag tror att vi måste tänka, hur gör vi inom akademin bra utbildningar som är könsneutral? För vad kvinnorna vill söka och inte vill söka, det är väldigt svårt för oss att kontrollera. Hur våra utbildningar ser ut och att de är attraktiva, det är en fråga vi äger. Så jag tror att vi måste ändra det perspektivet. Och tittar vi tillbaka ett antal år, då hade man ju också den här bilden att men kvinnor har ett lägre intresse för matte, naturvetenskap. Och det var anledningen att man inte tog ingenjörsutbildningar. Men det ser vi ju, det är ju inte sant. Kvinnor är väldigt intresserade av ingenjörsutbildning och teknik om den kopplar till samhällsutmaningar, medicin, kemi, hållbarhetsfrågor. Och då tror jag vi är tillbaka till det här som Aldrich pratade om. Kvinnor vill i högre utsträckning se vad blir det här, vad är det här? Och jag tror att en sån sak det är att när du bryter könsmönster, då vill du och kanske behöver lite mer trygghet. När du följer i den, på den där E4-an, då tänker du inte alltid så mycket på vad är det. Men den ingenjörsutbildning, det är något för mig. Som kvinna så blir det inte riktigt så. Då kanske man behöver verkligen förstå vad är det jag ger mig in i och vad är det jag kommer att jobba med. Mm. Anna, du, när vi pratades vid innan så efterlyste du mycket mer praktiska inslag. Och i morse när du talade så var som sagt verkligheten den bästa läraren. På vilket sätt menar du att det ska in, verkligheten ska in inom citationstecken i utbildningarna? Ja, jag tänker jag tänker att den ska in, eller så här tänker jag om utbildningarna. Jag tänker att vi ska ha att högskolan är så himla duktig på att och universiteten att generera en bra och riktigt tung basutbildning som jag tycker ska breddas. Det är för lite av samhällsperspektiven, det är för lite bredd, det är för lite renässansmänniskor, vi borde utbilda lite mer sådana som en bas. Sen för att få dem liksom att knyta an in i yrkeslivet direkt, så till det då ha i princip interaktion med samhället, inte bara oss i näringslivet, i varenda kurs. Det ska inte finnas att man går någonting utan att det finns en koppling. Och här tänker jag att det här handlar ju inte bara om, för vi ser att när vi gör det, när vi lyckas med det, så blir det ett så himla bra lärande åt båda hållen. För i dagsläget så tycker vi att vi får studenter och så blir det lite så här, okej, då ska vi börja lära dig nu hur man jobbar här.
Och det blir lite mer och mer så. Så här är ett stort ansvar för oss att säga gud, vi måste ju få vara med mer. Men vi vill ju också ha det från andra hållet, såklart. Och vi har lite dåligt utbyte. Jag ska ställa avslutande fråga till alla tre ur lite olika perspektiv, och det är kring samverkan. Annika, om jag börjar med dig, är vi bra på samverkan kring de här utbildningsfrågorna? Är det lätt att engagera olika parter när man ska göra prognoser och du, när vi ska jobba med de här spetsjobben kring digitalisering och spetsutbildningarna? Är det lätt att få engagemang? Ja, jag skulle säga på den nivån, alltså pratar vi om nationella samlingar och diskussioner, så är det lätt. Sen ser vi gjorde ett arbete för några år sedan som handlar om att titta på samverkan kring dimensioneringsfrågor. Samverkar lärosätena med externa aktörer kring dimensionering? Och då såg det naturligtvis väldigt olika ut. Alla samverkar men i väldigt olika omfattning. Men tittar vi på den kategori utbildningar som ingenjörsutbildningarna tillhör, så såg vi att jo, men man kunde svara att man ofta samverkade, ibland, sällan eller aldrig. Och då var det väl ganska vanligt att man svarade ibland samverkar vi om innehållet, ibland samverkar vi om dimensioneringsfrågor, och ibland måste titta så samverkar vi när det gäller beslut att starta upp eller lägga ner utbildningar. Men man var ju samtidigt i den här undersökningen ganska självkritisk och sa att ja, vi är bra i vissa delar, men vi kan göra väldigt mycket mer. Men att det finns ett engagemang och att det skulle kunna skapas strukturer för samverkan, det tror jag på. Det hörde vi Stefan och Camilla som pratade om och uttryckte det som förbättra gränsytan. Det är precis det vi har jobbat med i det här uppdraget tillsammans med Socialstyrelsen. Jag tror absolut att man kan göra det i många branscher. Anna, i en mening, hur kan företagens engagemang i högskolan ökas? Ja, det är som min finska kollega säger. Han säger då, just do it. Okej. Okay. Och det gör Sweco. Mm. Birgitta, du ska kunna tala länge om det här. Men ja, din idé är egentligen så här, att lärosäten måste samverka med varandra för att klara digitaliseringsutmaningarna vad gäller läromedel. För det behöver man inga nya pengar, höjda basavslag, utan man behöver lite höjda olika pilotpengar för att göra det här. Och det är nyckeln till att komma framåt. Får du kommentera ditt förslag? Mm. Nej, men jag tror det är klart, vi vill alltid ha mer finansiering. Vi tackar aldrig nej till bra pengar. Men jag tror att vi också måste inse att vi måste tvingas också att tänka nytt. Och det har vi ju hört idag. Hela dagen har handlat om det. Precis som alla andra branscher som genom digitalisering har radikalt förändrat sig. Alltså vi har sett, tittar vi på tjänster så har vi sett banken har blivit e-bank, hotellen har blivit hotels eller booking, taxi har blivit Uber. Radikala förändringar genom globalisering och digitalisering. Och det är klart att vi måste också tänka de här trenderna vi ser. Hur kommer de att påverka oss? Så att vi kan inte bara tänka mer pengar, vi måste förändra oss. Ge mer kvalitet till lägre pris. Men vi måste ha finansiering för att göra den resan. Exakt. Vi kommer ha väldigt, väldigt svårt att göra den resan, för den är en enorm resa om vi inte får finansiering till det. Och vad som behövs är då en finansieringsmodell eller pengar till det här som skapar ett förändringstryck så att det inte blir för bekväma med allmänt höjda anslag. Tack ska ni ha alla tre. Tack så mycket. Så, vi behöver nytt vatten. Det kommer att bli en het politisk debatt. Välkommen upp på scen. Jag tänker bara att de ska byta glas. Det är det ja, jag försöker. Vi har vatten här. Ni har glas. Ja. Då tar vi undan de gamla. Det här är så arrangerat. Peter har många talanger. Välkomna upp på scen. Vår minister för högre utbildning och forskning. Matilda. Vart vill ni ha oss? Ernkrans. Ställ er där vid borden. Tack. Och sen har vi, du är samhällsvetare. Ja, jag har samlat ihop en högskoleexamen i sociologi och en i statskunskap. Ja, och så har jag läst lite nationalekonomi och jobbat som arbetsförmedlare. Haft några politiska uppdrag här och där. Ja. Och Kristina Axén Olin, du är utbildningspolitisk talesperson från Moderaterna och du är musiklärare. Mm. Ja. Och har varit rektor också. Mm. Ja. Välkomna båda två. Ni har lyssnat på diskussionen här idag, både lite redovisningar från gruppen och annat.
några inledande reflektioner, vad ni har fäst er, eller vad ni tar upp och vad tyckt varit spännande. Matilda, du får börja. Kolla, jag skriver massa här. Nej, men det är jätte... Dels så skulle jag vilja säga att det är oerhört viktigt att IVA fortsätter engagemanget i de här frågorna och att ni lyckas samla så många aktörer och intressenter under en hel dag och nu en bit in på kvällen. Det visar väl bara vilket intresse det finns. Det jag skrev lite här nere som jag vet inte om jag ska säga nu eller sen, men det jag tänker när jag lyssnar är ju att någonstans också så här, ingen kan göra allt men alla kan göra någonting. För det är ju alldeles uppenbart så att vi har ju en hel del processer igång och initiativ igång. Vi lyssnade här om vikten att bredda basen med breddad rekrytering. Ja, men absolut, det är oerhört viktigt. Jag tror inte att vi klarar oss utan det. Vi pratar om samverkan. Ja, det är den första att skriva under på. Vi behöver mer av samverkan i olika slag för att ta oss framåt och hitta vägarna fram. Mycket av det här finns ju där. Vi pratar om fortbildning, vidareutbildning. Ja, men vi har uppdragsutbildningarna. Vi har också nätbaserad utbildning, distansutbildning, korta kurser och så vidare. Så mycket av det här, det är ju inte så att vi alla måste uppfinna hjulet en gång till. Utan någonstans kan jag känna så här att ja, men jag får ta ansvar för en del av de här delarna och göra så mycket jag kan för att hitta skruva och hitta nya nycklar. Men det är ju också så att var och en av oss som är engagerade i de här frågorna, ingen kan göra allt men alla kan göra någonting. Det är väl det så att jag tänkte på. Ja. Ja, nu har jag ju då inte hört alla de här spännande diskussionerna som jag förstår att ni har haft här idag, utan vi har ju fått en väldigt kort liksom redovisning. Men jag tänker lite, och det var kanske inte det som var ämnet för er idag, men och jag kan naturligtvis säga vad jag tycker om resursfördelningar. Vi kommer och tillbaka till det. Du ska få se det. Men jag skulle säga det jag tänker på är det som gör mig orolig, även om man då inte ska förstöra den här fina sommarkvällen, det är att vi inte pratar mer om basen. Alltså jag är orolig för grundskolan och kompetensen som vi har med våra elever där. Nu har inte årets betyg ännu helt sammanställt, så att jag har fått se det i alla fall. Men det ser inte ut att vara någon större förändring mot förra året. Och då är det ju faktiskt så att 27% av alla våra nior, 27% av niorna går ut utan fullständiga betyg. Sen när vi ser gymnasiet så är det liksom var fjärde elev fullföljer inte gymnasiet. Och vi ser också i undersökning efter undersökning att jämför man våra mattekunskaper i Sverige jämfört med övriga Europa och jämfört med hur det såg ut i Sverige för 20 år sedan, så har vi inte tillräcklig liksom kompetens. Vi klarar helt enkelt inte grundskolan när man säger grunden. Och jag träffar så mycket högskolerektorer nu som säger till mig att ja, men eleverna kan inte, de klarar inte av att gå på högskolan. De har för dåliga kunskaper från gymnasiet. Gymnasierektorerna jag träffar, de säger liksom att nej, men vi kan inte, eleverna klarar inte av gymnasiekurserna längre. De kan för dåligt för grundskolan. Och jag tänker att vi måste liksom göra någonting åt den delen. Vi måste, och bara en sån sak som att vi i Sverige jämför, alltså våra svenska grundskoleelever, vi läser ett helt år mindre, alltså vi går ett helt år mindre i skolan än som genomsnittet i OECD. Skulle vi ha lika många skoldagar som man har i Danmark, som ett exempel, då skulle våra barn gå 1,5 år mer i skolan. Så ni förstår vilken... Alltså, det är det jag tänker. Sen så är det otroligt mycket annat som vi kan prata om och göra, men glöm inte bort den här. Nej, och det kan jag säga, eftersom som sagt, du har inte haft möjlighet att vara med, men det har kommit upp den här diskussionen hur de här olika systemen länkar samman och också samverkar med de här olika nivåerna, de utmaningar som finns. Så att det har funnits med i perspektivet. Men jag tänkte ändå att vi skulle prata resurser lite grann, för det är en typisk centralpolitisk uppgift för er som ni har. Och där är vad man resonerat kring är ju att man får inte en kompensation för uppräkning av anslagen i takt med inflationen, så man får en krympning av de här successivt, säger högskolan. Är ni bekymrade? Och det också, man säger att det där påverkar mycket lärarnas situation, att man har ganska trängda, speciellt på grundutbildningen på högskolorna. Är ni bekymrade över den här situationen? Eller är min beskrivning riktig? Och är ni bekymrade? Eller tycker ni att jag har fel? Matilda?
Nej, men jag är ju förmånen att ta vid ett arbete som påbörjades redan under den tidigare regeringen och statsrådet Helene Hellmark Knutsson, där det var en enorm önskemål från både från högskolesektorn men också från andra delen av samhället att vi faktiskt skulle se över hur vi styr och dimensionerar högre utbildning och forskning för att få en mer modernare styrning. Det styrsätt som vi har ju funnits i 25 år, så det var väl dags att titta över det. Och det har vi ju det har vi levererat på. Utredningen har kommit, över 170 liksom remissvar har kommit in, så det finns ett väldigt intresse omkring detta. Och jag känner som mitt ansvar att försöka ta det här så långt jag kan i mål. Men jag kan också säga det att det är ju ingen hemlighet. Att det var ju inte så att alla de här remissvaren tycker lika. Utan det är till stor del en ganska liksom spretiga remissvar. Och det är ju också så att vi behöver hantera det som jag tycker känns bra och tryggt. Också om man nu ska säga liksom någonting på temat som Kristina lyfter in här, att hela utbildningssystemet naturligtvis hör ihop. Det jag tycker känns väldigt bra, det är att vi har idag en regering och ett samarbete i mitten på svensk politik som består av fyra partier. Och inte minst för utbildningssektorn så tror jag det här är bra, för att utbildningssektorn i Sverige har länge under många år, och då kanske mer grundskolan än högre utbildning och forskning, har varit en källa till konflikter där vi har slagit mer på varandra än att försökt liksom hitta breda och bra vägar framåt i tiden och reformera det på ett klokt sätt. Nu finns den möjligheten i ett samarbete i mitten på svensk politik där vi håller liksom högerpopulismens krafter borta och där vi kan kunna få komma överens och reformera på ett klokt sätt som också håller över tid. Det tror jag också högre utbildning och forskning kommer att ha nytta av, för så är det ju att de ojämlikheter som vi har tidigare i vårt skolsystem, de bär vi med oss in i högre utbildning. Det är ju fortfarande så att det är dubbelt så vanligt att du har en förälder som har en akademisk utbildning om du själv läser på högre utbildning. Så vi har en hel, ska vi bredda basen, inte minst in till ingenjörsutbildningarna men också generellt in till högre utbildning. För vi kommer behöva de här som vill plugga och tar sig igenom utbildningarna så vi klarar kompetensförsörjningen. Då behöver vi ha ett helt annat system som håller ihop, men också högre utbildning behöver jobba mer för att också kunna attrahera och locka fler. Vi vet, ja, nu blev jag långrandig, men vi vet ju också, eftersom vi har så pass bra analysverktyg, att vi har ju ungdomar där ute som har riktigt bra betyg, som mycket väl skulle kunna klara en högre utbildning, men som inte ens söker, för att man inte kommer ifrån en miljö där man har den typen av studietradition. Så visst har vi mer att göra. Mm. Inna Stepring, Kristina, vad gäller resursfrågan, när kommer du tillbaka med den? Ja, men den är ju en del i styrresursutredningen, och det är vi mitt uppe i arbetet och tar om hand nu. Och jag hade nog kanske hoppats att det skulle vara mera samsyn så att jag kanske kunde gå fram i några delar lite tidigare. Men min liksom preliminära bild efter den första genomläsningar är att vi måste nog försöka hålla det här samman i en helhet och se hur vi kan komma fram med det. Jag kan också se att vi måste liksom väva ihop det i det arbete som vi också gör nu med en ny forskningspolitisk proposition som jag tänkte att jag ska kunna lägga fram till riksdagen i hösten 2020. Kristina, resursfrågan. Alltså, vi behöver satsa mer på högskola och forskning i Sverige. Det har ju varit lite tyst om från alla partier under ganska många år när det gäller just högskola och forskning. Och det är synd, därför att det är ju liksom grunden för Sveriges välstånd. Och precis som Johan Eklund pratade om här som nationalekonom, så är och högre utbildning och utbildningsnivå överhuvudtaget. Och det, så lyckas man bara få höja liksom Sveriges utbildning någon decimal, så får det enorma ekonomiska positiva effekter som vi sen gör att vi genererar mer pengar. Ja, ni vet. Sen hör ju jag till de som är kritisk då till styr och resurs, det förslag som har varit ute på remiss, för att jag tycker att vi behöver bli bättre på koppling mot genomströmning, mot näringslivets behov av arbetskraft och mot kvalitet när det gäller högskolan. Jag tycker att det är för mycket så att man premierar fortfarande vad studenter vill läsa. Nu är det liksom det är ju en diskussion som inte alltid är helt enkelt. Hur mycket ska man uppmuntra om
säg 100 000 elever vill läsa teater på en högskola, fastän vi vet att det är 50 stycken som kommer att kunna försörja sig som skådespelare. Så den typen av dilemman är ju naturligtvis att dimensionera utbildningar. Men jag tycker att både som det ser ut idag och med det nya förslaget som har varit ute på remiss, så är det fortfarande så att det inte alls är tillräckligt, tycker jag, koppling mot vad näringslivet har behov av, mot uppdragsutbildningar och särskilt att hitta finansieringsmodeller för det, att koppla mot kvalitet och genomströmning. Jag tänkte vi skulle diskutera livslångt lärande, och vi ska inte diskutera så mycket jag tänkte säga så här istället. Vad kan ni i politiken då på riksplanet göra för att stimulera livslånga lärandet? Vad är de viktigaste sakerna där? För livslångt lärande är ju inget enkelt begrepp, det har vi konstaterat idag. Vad säger du, Martina? Det första jag skulle vilja säga är att jag hoppas ändå på liksom Moderaterna i det arbetet som vi ska göra framåt för att kunna se hur vi kan förbättra styrningen och dimensioneringen av högre utbildning och forskning. För på något sätt så är det ju så att man måste ju också, tycker jag, alltså på något sätt känns det som att man behöver ju ta ansvar för vad man har tagit för beslut tidigare i sin liksom politiska liv och vad det har fått för effekter och vad vi nu kan göra åt det. Jag kan mycket väl tänka mig att vi kanske kunde, du och jag, kunna komma överens om mer av samverkan med det omgivande samhället för våra lärosäten och universitet. Men det är ju inte riktigt det som autonomireformen som du var en av dem som drev igenom i Sverige faktiskt premierade, utan det vi nu har att göra är ju att hitta en balans i självständiga universitet och högskolor som vi gärna vill ha, men att hitta en möjlighet för framtiden att åtminstone göra det en lite, jag ger högre utbildning en liten starkare roll i hur vi kompetensförsörjer i Sverige med de viktiga samhällsviktiga utbildningarna. Så har det ju varit en gång i tiden, och så har det blivit lite mindre, och nu är vi tillbaka i någonstans där vi ändå kan hitta, tror jag, en klok och rimlig väg framåt. Och jag menar, Moderaterna är ju ändå ett stort regeringsbärande parti i det som är oppositionen, så jag hoppas att vi ändå liksom kan hitta någon väg framåt där vi inte behöver slå varandra helt och hållet i huvudet, utan faktiskt hitta en klok väg framåt, och där vi kan ha fokus på kvalitet, för det tror inte heller skiljer oss egentligen så mycket åt, om inte numera Moderaterna är liksom mer elitistiska och tycker att kvalitet bara betyder att vi ska ha universitet i våra stora städer, för då är vi längre ifrån varandra. Men så har ju inte Moderaterna traditionellt sett på det, utan har ju faktiskt också tyckt att det har varit viktigt att vi tar ansvar för kompetensförsörjning. Du får svara i hela på landet. Kristina. Jag vet inte, jag tyckte det var mest en monolog. Jag ska fråga. Läge för samtal, mötas kring de här frågorna? Alltså, vi har ju inte varit inbjudna till några sådana diskussioner. Jag är ju ganska ny i riksdagen och ny som utbildningspolitisk talesperson. Jag har inte fått någon inbjudan till några diskussioner, men vi är ju med och har varit med i massa debatter, och vi har ju skriftligen talat om vad vi tycker, och vi har en massa förslag för att övergå till din andra fråga där. För att man kan ju stimulera det livslånga lärandet. Vi moderater, vi har ju föreslagit, jag har lagt flera förslag om allt ifrån höjda åldrar på studiemedel till avdragsrätt för företag som vill satsa på kompetensutbildning, avdragsrätt för individen som vill fortbilda sig. Alltså, man kan så är det rotdrag. Man kan hitta på massa saker, och jag har lagt en hel räcka av förslag. Så visst kan du göra mycket, tänker jag, även från politiken för att stimulera till att vi blir bättre på kompetensutveckling. Alltså, jag tycker också att högskolorna borde få kompensation för uppdragsutbildning. Därför att med ekonomiska incitament, även om jag då hör till dem som vill ha autonoma högskolor och universitet, så kan man ju ändå med ekonomiska styrmedel premiera det som vi delvis från politiken önskar. Och det görs ju inte riktigt idag, att högskolorna, åtminstone var det väl två av tre tror jag, som upplever att de inte får kompensation för uppdragsutbildning och omställningsutbildningar. Vi ska sluta alldeles strax, men jag tänkte en avslutande fråga, och det är för att återvända till, ska jag säga, incitamenten eller att stimulera ungdomar att läsa teknik. Och det finns en rad olika aktiviteter för att göra det, men min fråga till er, vad kan politiken göra här? Och vi börjar med dig, Matilda.
Nej, men jag tror att politiken också här kan göra sin del. Jag tänker på, vi inledde den här kvällen med att lyssna till Christer Fuglesang. Och det är ju en sån del där man ifrån politikens sida tycker jag måste se helheterna. För det ska vi ju veta, att de unga personer som är intresserade av rymdfrågor, det är oftast kopplat till ett intresse för också matematik, naturvetenskapliga ämnen, kemi och biologi och så vidare. Så genom att vi kanske kan uppmuntra det som har med rymd att göra, apropå Christer Fuglesang, så kan ju det också vara ett sätt att upprätthålla också intresset för de här frågorna vidare in i högre studier. Och det är också sånt vi gör, bland annat med rymdforskarskolor. Så att, men jag tror vi måste också hitta flera sätt att hitta de här förebilderna. Och jag tänker att vi också kan lära oss av varandra. Lärarutbildningen är ju vår största utbildning på universitet och högskolor. Det är också den utbildning där man har flest studenter som kommer ifrån studieovana hem. Här har man ändå lyckats med någon form av breddad rekrytering. Jag tror att det är ganska enkelt. Det handlar om att det här är, man måste ha förebilder. Man måste ha förebilder omkring sig. Man måste ha en bild av vad det är man ska utbilda sig. Och en lärare har nästan alla träffat på. Så då kan man också tänka sig in att det kanske lärare ska bli. Och där tror jag att vi behöver hitta återigen mer av samverkan. Mm. För det är liksom bara den vägen vi kan komma fram. Och jag tillhör ju dem som gärna vill tro och se att vi regionalt runt om i vårt land är de som är bäst på det här med samverkan. Att man har de här relationerna med det lokala och regionala näringslivet tillsammans med lärosätena och hittar vägar fram. Och det vill jag gärna kunna stimulera. Och jag tycker att det finns en del spännande förslag i styrresursutredningen där. Så att jag tycker att det finns en hel del som vi kan ta vidare där. Också när det gäller livslånga lärandet. Där man ska skriva in i högskolelagen om fortbildning. Men som sagt, jag hoppas på att Moderaterna också finns där och kan vara en bred samverkan. Men hittills varje gång jag hört dig uttala dig om styr- och resursutredningen så har det varit i väldigt negativa ordalag. Så det kan jag tycka är lite synd. Vi på IVA vågar aldrig utmana våra åhörares tålamod. Så därför kommer jag inte att tillåta en debatt igen där kring detta. Men ni sa ju att vi ville ha debatt. Jag vill ha debatt. Vi skulle kunna hålla på länge, men klockan blir mycket. Men Kristina, stimulera ungdomars intresse för teknik. Ja, nu har vi ju ändå fått lite mera matte, tack och lov. Det var ett moderat förslag, mera matte på grundskolan och teknik. Man behöver göra mer. Och jag hoppas att vi är fler som kan diskutera att hela grundskolans just scheman och terminslängder och annat också. Men jag tänker också att dels måste ju lärarutbildningen bli bättre. Och vi är också, på samma sätt som vi då är generellt dåliga på de som har stora behov när det gäller grundskolan, så är vi också dåliga på att ta tillvara på särbegåvningar och de som är väldigt duktiga, och särskilt på teknik och matte. Jag träffade senast i fredags en elev som pluggar på MIT nu, där de med öppna armar tog emot denna 16-åring som är superbegåvad, men som Sverige inte har klarat av. Utan som har varit hemmasittare i flera år för att han är så extremt begåvad. Vi har 4-5% i varje klass av elever som faktiskt då är mera än normalbegåvade. Som vi borde bli mycket bättre på att stimulera, och där kanske högskolorna, och särskilt kanske då olika ingenjörsutbildningar, borde locka tag i de här eleverna och låta dem kanske redan på grundskolan läsa gymnasiekurser och högskolekurser och annat för att hålla kvar dem i Sverige. Ge med goda exempel, och du har pekat på möjligheter. Vi kommer uppenbarligen att diskutera styrning och resursdelning till högskolan. Och du är hjärtligt välkommen tillbaka, du också, och att diskutera det. Och vi kommer ha många debatter. Tack för idag. Tack för ikväll. Tack själva. Peter, nu får du avsluta och önska välkommen upp till banketten. Jag ska tacka i två steg. Först alla som medverkar under den här förmiddagen, eftermiddagen. Det var ett litet experiment att våga utsätta rätt så många människor för en sån här 9-21 övning. Jag räknade med en timmars mingel också. Nämligen att försöka ställa några
viktiga, relevanta frågor, samla kompetens från olika håll för sådana som är djupt involverade i undervisningen, i forskningen, sådana som alla betecknas som avnämare, de som har behovet av att få kompetensen, men också de som är de som står för kompetensen, nämligen individerna och då också framtidens individer. Det var en bra kombination vi hade. Vi har fått med oss rätt mycket som vi kommer att dokumentera efter den här konferensen. Och sen i steg två, tack till alla er som kom till kvällsövningen, där vi dels kunde då summera förmiddagen och eftermiddagen, men sen sätta in det i ett nytt perspektiv. Och det skulle jag säga, det där är vad man säger en riktig 100-årsgrej, att man faktiskt vågar vända och vrida på vad man säger, teknikvetenskapens roll i samhället. Det var ju någon som var inne här på Nobelpriset, och då håller jag ju alltid fram Polenspriset, det är faktiskt äldre än Nobelpriset också. Men stunt i det, det är ju så att vi tar tekniken och ingenjörskonsten för så självklar att den inte syns tillräckligt mycket. Och det kan ju vara ett memento för alla oss som är här idag. Men framförallt vill jag säga tack till de senare panelerna. Tack för en fruktbar politisk diskussion också. Som vad ska man säga, illustrerar också på vilket sätt vi måste lyfta fram det långsiktiga perspektivet. Och bara för att säga en avslutande mening som jag alltid brukar säga. Det tar 25 år att leverera en ingenjör. Betänk det för framtiden. Tack ska ni ha. Välkomna två trappor upp till en mingelbuffé. Där kan vi fortsätta diskussionen.